Presskonferens efter Kiruna IF inköp. Vi börjar med bortalaget. Din syn på matchen. Ja, jag tycker väl någonstans vi förlorar den här matchen i första perioden. Hämta upp 0-4 är ju tufft, även fast vi kommer upp spelmässigt klart i andra och tredje, men då är det för mycket att hämta kapp. Så att, jag tycker vi någonstans var lite för stillastående. Stillastående och för avvaktande, och sen lite småslarvigt gjorde att vi tyvärr hamnar i 4-0 under läge. Men samtidigt som de gör det bra, så att de kommer med en bra fart, bra energi och trycker och kommer med ett jäkla tryck mot mål. Så att, sen tycker jag vi hämtar upp det i andra. Vi får mer fart under fötterna och pressar på. Får lite mer avslut, och framförallt är vi först på andra puckarna. Så att då får vi, gör vi match utav igen. Så att, men summa summarum tror jag någonstans är det var för mycket att hämta ikapp också. Det tar för mycket energi och på de herrarna som är ute och kör. Så att. Lasse Molin. Ja, vad ska jag säga, vi sköljer över dem i första, och det får vi lida av i andra, där vi inte gör jobbet tillräckligt bra. Vi fuskar i närkamperna, plus att de chansar lite mer. Tredje tycker jag att de får 4-3 tidigt där, det blir lite skakigt, men ändå tycker jag vi spelar väldigt stabilt i tredje och kan vinna rättvist, tycker jag. Som du säger där, andra perioden, just att ni går ner lite grann. Tror du spelarna känner sig lite för trygg just med den 4-1? Det är inte rätt, va? Och plus att Enköping kom igång lite bättre och de chansar lite mer. Och vi fick den lilla paniken tyvärr. Men vi vände skeppet tillbaka i tredje, så att det känns skönt. För Enköpings del, trots förlusten, vad kan ni ta med er från den här matchen? Ja, de två sista perioderna, absolut. Vi, som sagt, vi kom in i matchen och vi ändrar, sätter pressen på rätt sätt som vi ska göra mot dem. Så att då, det tar vi med oss. Jag menar, sen vinner vi liksom matchen de två sista perioderna. Så att, vi måste få hålla upp den här farten, och det är så som vi spelar i andra perioden egentligen. Så att. Tack så mycket. Tack så. Tack. Så kommer skottmöjlighet, och då har vi mål! Ja, då har vi Hassit Russit, har vi 2-0 till Kiruna. 2-0 till Kiruna. Ja, jobbig start för Redin i Enköpings målöte. Annars har det varit en väldigt schysst match här. Och då har vi mål igen! Vi har mål! Ja, då har vi 3-0, och den där pucken var ju väldigt svår att se för Enköpings målvakt. Men inspelet och målet blev ju väldigt snyggt. Kiruna ögon betrakt. Och då har vi 3-0 i match. 3-0, målskytt nummer 17, Simon. Ja, Simon Esseryd målgörare där. Ja, det var ju kanonmål. Ja, då är återigen Kiruna vänder snabbt nu. Går direkt, och så har vi mål! Otagbart, och återigen ett väldigt snyggt mål. Ja, otagbart för Enköpings målvakt där. Och blev ju en passning ungefär liknande 3-0-målet där. Ett mycket snabbt pass in på målgården, och så en klubba på pucken. Otar bort för Enköpings mål. Nummer 13, Emil. Emil Jakobsson målgör.
Ja, lite piggare i Enköping nu. Ja, härlig. Och där är vi bort! Väldigt snygg sådan. Satt i upp i krysset. Abrahamsson, Fredrik Abrahamsson målgörare där för Enköping. Ja, då fick man ett ryck där. Hade en bra fart på passningsspelet. Ja. Så har Enköping, och där är en boll! Ja, då fick man en till en vändning där. Så att, ja, 4-2 då om Enköping knaprat in på ledningen där. Ja, det blev isare. Och då är det svårt för målvakten att hinna ner och täcka det. Så att, bra jobbat där. Ja, vi ska se om det går. Ja, det var nummer 49, Kruseman där. Ja, då är det Kruseman. Ja, helt att du är med på sms:en. Ja, vi har fått något lugnare och så har vi mål! Vi har mål! Ja, då är det ju ett drömläge naturligtvis för Enköping. Man gör mål och det var precis det vi pratade om. Gör man mål nu i den här tredje och sista perioden inledningsvis där, så är det ju ett kanonläge utifrån utgången på matchen. Ja, överraskande och väldigt viktigt mål för Enköping. 14 sekunder. Niklas Levin eller Levine, ja, står Levine faktiskt på våra listor där. Ja, då blev det väldigt snabbt måla. Ja, då har vi match. Då har vi helt absolut match. Det är playoff. Vi ska presentera vinnaren på halva pottenlotten. Vi börjar med vinstsumman som idag är 6690 kronor. Och vi gratulerar dig med lott nummer 3445. 3445. Pengarna finns här i sekretariatet. Grattis! Ja, Enköping kommer loss även här. Och så har vi... Ja, det är avblåst där, avblåst. Ja, plötsligt har matchen blivit öppen, 4-3. 11, Simon Söderborg Nilsson som får 2 minuter för Heisting, tid 2-4. Ja, så fick vi en utvisning på Enköpingsspelare där. Söderborg utvisar. Ja, det är powerplay för Kiruna. Ja, polyskott. Ja, vi ska presentera dagens publiksiffra. 1500. Stussade precis i målramen. Ja, vad hade vi med publiksiffra? 1000. Ja, 1525 är den till återviskning här. Så att, ja, hockeyn är populär i Kiruna, det vet vi. Och... ja, du vet väl att Salming kommer ifrån Kiruna. Ja, det var några år sedan nu, men sitter fortfarande kvar i minnet. Stig Salming och inte minst Börje Salming. Ja, Kiruna trycker på. Ja, härligt spel där. Men Enköpings målvakt är med. Redin. Ja, de har bägge slarvar med det löst sig. Och så kommer man ett nytt anfall. Enköping bara rensar nu. Ja, bra spel nu. Väldigt bra spel.
bra tempo här. Så har vi! Ja, mål där! Mål där! Ja, det blev mål till slut där. Fem tre till Kiruna. 5-3. Ja, man är inte nöjda i Enköping. Prata med domaren. Brukar väl inte hjälpa, men vi får se. Det kan vara svårt att hinna med. Nej, mål! Mål! Bekräftat. Kiruna ökade på till 5-3. Ja, Andreas Persson som pratar ytterligare med domarna här, inte alls nöjd. Ja, det brukar inte hjälpa. Vi har... Ja, det är ytterligare diskussioner med Enköpings bollköta. Kiruna IF ökar på linjen till 5-3, målskytt nummer 27, Fredrik. Ja, Fredrik Lindbom, målgörare, och det är fortfarande så att man protesterar vilt i Enköping. Ja, vi kan tyvärr inte köra både priser idag, men det beror ju på att vi var tvungna att banta utrustningen idag. Ja, det kommer naturligtvis bli ett sammandrag på YouTube, så att då kan vi titta närmare på målsekvensen. Men det hjälper naturligtvis inte Enköpings intressenter. 5-3 till Kiruna. Ja, då får vi ett läge. Och vi har, ja, har vi mål där. Ja, tydligen. Ja, det är tveksamma där. Ja, inget mål verkar det så. Ja, Norman som tekar på Enköping. Och så får man i toppgruppen. Man har tagit ut sin målvakt i Enköping, så man är 6-5 nu naturligtvis. Ja, ska man lyckas få in någon mål innan, och så får man naturligtvis ett öppet... Missa stolpen här, eller missa målet. Ja, ett långt pass. Och så försöker man naturligtvis in i det sista. En köper till målvakt att lämna. Ja, Abrahamsson. Ja, nu pressar man på. Man har inte gett upp. Playoff match. Ingen serielugn nu längre. Ja, hyfsat spel och bra skott. Men... Och så kan Kiruna sätta pucket! Ja, då har Kiruna tagit matchen. Lasso! Ja, då är Redin tillbaka naturligtvis. Ja, det var en chansning utav Enköping naturligtvis. Helt rätt.
Ja, man får inleda sig på matchen på lördag i Backohallen i Enköping. Ja, vi ska ta några sms också. Ge inte upp. Vi ska hålla ut sändningen fram till... Ska se om vi kan få med presskonferensen. Den kommer ske bakom ryggen på oss. Att, gå väldigt intimt idag uppe i Lobbyhallen. Ja, vi skriver 76 har han slutsiffran på sms:et där. Vad skriver han där? Tack för sändningen, bra jobbat. En sak är säker, ESK kom igång för sent. Troligtvis bussresan som spökade. Ja, det är ingen, jag kan lova dig. Det är ingen, vad heter det? Det är ingen enkel grej det där. Jag vet själv, satt bil var väl tre säsonger sedan. Tingsryd mötte Asplöven här på andra. Två dagar i bilen gör att man blir mör. Alltså. Ja, så har vi Andreas Persson som har tydligen fått sig en smäll i Enköping. Andreas Persson. Andreas med Zeta. Ja, vi ser om han... är det ingen som ska hjälpa honom? Ja, här kommer han på ben 11. Han har jobbat hårt. Ja, vi får se vad det är med honom. Är det ingen som hjälper honom? Kan man väl... vad kallas det? Ja, han har ordat på honom. Han har gjort en bra match också. Han har jobbat stenhårt idag. Ja, det är så man ska vara som åktare. Ja, vi har... ja, nu är det inte mycket kvar. Nu har vunnit matchen. Kiruna har vunnit matchen. 6-3. 6-3. Slutresultatet. Det blev den sista puck i tom bur när Enköping tog ut målvakten. Och det var ju Mikael Lasu som gjorde sista målet där, assistan i Slav Kall. Ja, då ser vi fram emot en intressant match på lördag i Enköping, Backohallen. Klockan... ja, var det klockan tre var det nog, tror vi. Ja, det kommer vi att hålla koll på naturligtvis. Och så tackar vi klacken. Självklart, segrarna tar... matchen av Kiruna. Vi tittar på LG Sports. Klockan 15.00 brukar det vara på lördagar och självklart kommer LG Sports att finnas på plats. Vi tackar så mycket ifrån Kiruna. Det var det så bra. Tack så mycket. Hej då.